Ja vi fortsätter väl på den här linjen att det ja, där med jämlikhet och att alla människor är lika mycket värda och i Sverige brukar vi vara stolta för att vi har kommit en bra bit på den vägen. Jag har faktiskt på tal om den debatt som finns nu, några konstruktiva positiva förslag till hur vi ska kunna komma vidare så vi verkligen, att alla människor blir värderade lika mycket. Och det förslaget jag har tänkt på nu, det är aktuellt och på tapeten nu. Det är ju alltså att våra politiker, att hur mycket pensioner och så vidare de har. Och det här är ju en plump i protokollet. I det annars väldigt jämlika Sverige så är detta definitivt plump i protokollet. Men det ska man inte gräva ner sig utan då gäller det att hitta på några konstruktiva och positiva förslag för att göra det bättre. för Så som man utvecklar ett land. Och jag har ett förslag. Vi har alltså idag väldigt många arbetslösa och a har ju a och sjukförsäkringarna har ju släpat efter ett tag. Jag tycker att man ska ta ett förslag och se till att få upp ersättningarna för de arbetslösa och för de som är sjuka. Givetvis ska kravet ställas på att de ska söka de jobben som finns att söka. Och i den andan så tycker jag att man samtidigt då kan involvera att det här är alltså en regel som ska gälla alla. Alla i Sverige. Det betyder alltså våra kommunalpolitiker, och riksdagsmän och statsråd om de slutar eller blir utröstade så ska de alltså få en, en, en lite högre och kassa än vad det är idag men på samma villkor som alla andra människor. Och de ministrar som ibland får gå, de säger upp sig själv och då har man ju en regel är som är 45 dagars karensdag. Men de brukar ju få ett års bibehållen lön och det ska de inte få mer. Därför jag tycker att man ska slopa de där karensdagarna och kanske sätta ner dem till en eller två. Och då ska det gälla givetvis en eller två karensdagar även för våra ministrar eller våra, våra politiker. Alltså, eh, ingen kan väl, om man nu är demokrat och vill ha ett jämlikt samhälle där alla människor har lika mycket värda så kan väl ingen säga att jag har fel i detta. Nu tar vi ett steg mot en ökad jämlikhet och så kan vi gå vidare sen.